Ja, men då så. Välkommen till pianolektion nummer 5. Idag tänkte jag en till Astrid Lindgren-låt, Idas sommarvisa i C-dur. C-dur, det är ju att man börjar på C. Men den här låten börjar på G. Och den börjar på någonting som kallas för upptakt. Och det är alltså att melodin tjuvstartar på fjärde taktslaget. En, två, tre, fyra, en. Så. Och den här låten, den innehåller en A-del och en B-del. A-delen innehåller de här tonerna. Alltså du har C, D, E, F. Men då startar du med pekfingret. Och så har du G med tummen. De tonerna. G med tummen, C med pek, D med lång och E med ring och F med lill. Då har du hela A-delen. Och den går så här då. En, och den startar alltså på fjärde taktslaget. Kallas för upptakt. En, två, tre. Så hela den här grejen en gång till. Där har du hela A-delen i den här låten. B-delen, den går på de här fem tonerna. D, E, F, G, A. Och börjar på ett E med pekfingret. De fem tonerna. Andra delen går så här. B-delen. Och sen ska vi liksom tillbaks till A-delen. Och då är det inte det där G, utan det är det D. D. Och sen tog fingrarna slut. Då kastar jag över pekfingret till C. Samma fingersättning som det var från början. Så hela låten går så här. Thank you.
Så, det är hela låten. Nu tar vi den med lite små pusselbitar. Med tonnamn. G, C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C, G, C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C. Okej, det var hela A-delen. B-delen, då flyttar jag pekfingret till E. För att komma i läge för B-delen. E, G, E, E, G, E, E, F, G, A, F, D, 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 G, F, E. Och så ska jag liksom komma tillbaks till lika fingersättning som från början. Då tar jag D med tummen och så ska jag ha ett C. Då tar jag pekfingret och kastar det över tummen. C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C. Okej, så vi har alltså den fingersättningen, G, C, D, E, F, tumme, pek, lång, ring, lill. Och den fingersättningen, tumme, pek, lång, ring, ring, lill. Så vi har två grepp kan man säga. Det där, plus att tummen får ta den där också. Tummen får sköta både G och B där. Och så den där. Och sen att pekfingret kastar sig över tummen. För att komma tillbaks till den där. Fast den där behövs inte utan den där. Där har du hela hemligheten med Idas sommarvisa. Vi tar en gång nu med lite små pusselbitar. Fast lite snabbt. Så inte tiden rinner iväg allt för mycket. Då har du första pusselbiten. En, två, tre. Stanna och öva. Pausa och öva. Och så kommer pusselbit nummer två. Så. Och så samma sak med tonnamn. G, C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C. Okej. Andra delen, B-delen, då är det de här fem och E, G, E, E, G, E, E, F, G, A. Stanna och öva. Och så nästa pusselbit. F, D, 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 G, F, E. Stanna och öva. Och så kommer det här hoppa över tummen. C, D, nej, D, C.
E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C. Det här är ju en ganska lång melodi. Så att nu föreslår jag att du pausar, tar fram papper och penna. Och så skriver du. Nu ska jag spela den jättesakta och säga varenda ton. Och så skriver du. Och om du inte hinner med så får du backa tillbaks och så skriva igen. Och det spelar ingen roll hur du skriver. Huvudsaken är att du förstår vad du har skrivit. Okej, då räknar jag till tre. För på fjärde taktslaget så startar det. En, två, tre. G, C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C, G, C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C, E, G, E, E, G, E, E, F, G, A, F, D, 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 G, F, E, D, C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C. Okej, då kan du pausa och backa tillbaks och köra igen tills du har skrivit upp hela låten. Om du tycker annars, lyssna och lyssna och lyssna. Och du känner ju igen melodin. Så du hör ju om du råkar ta fel ton. Och då är det ju bara att ta rätt ton nästa gång. Konstigare, men så är det ju inte. Okej, ska vi titta på vänsterhanden. Den kan ta tonen C och sen tonen D och sen tonen G och så tillbaks till C. Och så kan vänsterhanden göra hela låten. Det är något förenklat. Originalet är lite svårare. Men vi kör på den förenklade varianten. C, D och G och tillbaka till C. Och då börjar alltså den på första taktslaget. Inte på fjärde taktslaget som melodin. Så det blir så här. En, två, tre. Du ska sommar ifall inte någon sätter fart. Det blir alltså C, D, G och tillbaks till C. Och på B-delen i den här så blir det samma sak. C, D, G, C, C, D, G och C.
Bra. Då har du ju alltså både höger och vänster. Höger spelar så här. Nej, jag måste räkna. 1, 2, 3. Vänster spelar. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart. Och så vidare C och så D och G lalala, och så C och C lalala, och så D och G och tillbaks till C och C och så D och G och så C. Okej, så brukar jag lära ut den och det är fel. Vadå? En pianolärare som lär ut fel? Jo, det är så. Originalet har på slutet ett E och ett A. Men det tycker jag blev för svårt. Men du ska få se. Så här är originalet för vänsterhanden. 1, 2, 3. Och C. Och så D. Och G och så C och så alltihop igen. C och så D och G och så C och C och så D och G och nu kommer E och A och så D och G och så C. Det är alltså ett E och ett A som byter ut. Vilka det nu blir. Så originalet är alltså så här. Det är överkurs nu då. Vi måste ju prova att spela tillsammans. Om du då trycker på voice och tar orgel, och på engelska heter det organ, O-R-G-A-N, organ, och på den här är det 019, men då finns det ju en hel drös med olika orglar, så där vi ska se då. Hittar vi. Jag vill ha kyrkorgel, pipe organ, pipe organ, P-I-P-O-R-G-N, står det här. Pipe organ, det är alltså den jättestora kyrkorgeln. Så då gör vi så här, att jag spelar den en gång
med bara C och D och G. Och en gång andra varvet så spelar jag med det här E och A som kommer i slutet. Okej, det här blir lite komplicerat, men vi kör. Och du kan köra bara högerhanden eller bara vänsterhanden eller sådär, tills du kan göra det här själv. Okej, då räknar jag till tre och på fyra börjar det. En, är du med? En, två, tre. Visst blev det lite skolavslutningsfeeling på det där. Okej. Slut för idag. Tack för idag.